Okej, okay. uh, välkommen tillbaka det här är Annika Agriam. Den här genomgången handlar om addition och subtraktion av rationella uttryck. Som jag har sagt innan, rationella uttryck är uttryck i bråkform. Så till exempel förut så om vi adderar A genom B, adderar med C genom D. Okay. Då letar vi efter gemensamma nämnaren så att de blir lika så har vi a därmed c genom b d. Alltså förlänger den här med d. Vi förlänger den här med d. Förlänger den här med b. Vi förlänger den här med b. Och då är det fel som jag har skrivit där nu. Jag ska ta bort det här. Då blir det ad A C, B. Och sen dividerna genom BD. Det är samma med subtraktion A genom B. Subtra med C genom D. Vi förlänger den här med D. Vi förlänger den här med B. Så har vi samma nämnare nu som är BD. Då har vi AD subtra med C. B. Och den samma regler som vi går att använda när vi löser uppgifterna med många termer. Då. Den här är bara en term som tittade där. Okay. Nu är det här. Så har vi samma redan så vi behöver inte göra någonting. Vi ska bara addera. Um, Däljaren 3 adderar med 5 är i 8 genom 2 x. Så ser du att 8 genom 2 är ju 4 genom x. Okay, vill du se den där 4 multiplicerat med 2 och sen vi har 2 multiplicerat med x. Så De två som är lika här, blir 1. då. Okej. Okay, nästa, de är inte lika så förlänger vi den här med 3. Så det blir 3x då. Den här med 3. Vi ser att du att vi har lika nu. Så, vi har 3x som uh, nämnare. Här har vi 6, vi 4, vi 10. Så vi kan inte göra mycket mer. 10 genom 3x. Vi tar några exempel till. Så här, de är inte lika. Så vi förlänger den här med x. Den här med x. Och den här med x subtraherar med h. Och den här också med x subtraherar med h. Så har vi samma nämnare nu. Så har vi x x-h. Och sen vi har x subtraherar med den har vi den den multiplicerar med den så har vi x och den multiplicerar med plus h. Och den här blir 0 så har vi H genom X multiplicerat med sub X subtra med H. Om ni kan förenkla så förenkla men jag tror inte denna gången. Okej, okay, så. So. Så jag skriver här nu därför att det är lite komplicerat här nu. Jag har inte skrivit långt ifrån varandra. Så vi förlänger eh, A plus 1 med A minus 1. så har vi två multiplicerat med A minus 1 genom a plus 1, Vi sätter den i parentes därför de hör tillsammans. Sen a minus et i parentes också. Subtra med a minus för förlänger vi med a plus 1. så har vi 1 multiplicerat med a plus 1 i parentes. De hör ihop och sen har vi a minus 1 multiplicerat med a plus ett. Då... Expand there are we, so we are 2 all, subtract 12, so we are negative there, so are we are minus a minus it. Yeah, no? A plus it, minus it. Do here we A minus 3. So, and then are we A plus it, minus. Vi fortsätter den här nu då. Så vi förlänger eh, P-1 minus 1 med P-2. plus 2. Så 1 multiplicerar med P-2. Så har vi P-1 minus 1. Multiplicerar med P-2 plus Subterrerar med 1 multiplicerar med P-1 minus 1. Och Sen har vi P-1 plus 1. Eh, Nej, plus 2 och sen p minus 1. Vi expanderar så har vi p därmed 2, subtra med p är därmed 1. Sen vi har p minus 1 i parentes och sen p plus 2 i parentes. Den här blir 0. Då har vi bara 3 där uppe. Och jag skriver här 3 genom a ja, det är inte bra att skriva här på den här sidan därför att ni ser inte det sen. 3 genom p minus 1 parentes och sen p plus 2 i parentes. Okay? Vi tittar på nästa. De är nästan lika Skillnaden bara är att x minus 5 är och det andra är 5 minus x som vi kan göra här, jag skriver här nere Så är 5 minus x. Om vi kan göra att vi tar bort en parentes som vi har gjort hinnan, innan, inte innan, innan. Alltså vi sätter in parentes utanför a, negativ utanför parentes. Så är vi och sen be, vänder vi eh, tecken på dem, x minus 5. Så ser vi att de är lika att så ser vi att om jag ska multiplicera negativ med x så får jag negativ x. Sen negativ med negativ 5 så blir det positiv 5. Så ser vi att vi, vi kan äh, skriva om den här så har vi 3x och därmed 1 genom x så tar jag med 5. Och sen istället att vi tar negativ där är äh, positiv här. Då lägger vi negativ därför positiv och negativ och jag skriver så här. Så att ni ser, x-1 minus genom negativ x-5. minus fem. Så ser ni att den här, om jag skulle dividera då, då blir det negativ. Så kan jag använda den, jag skriver om igen 3x plus 1 genom x-5. minus fem. Så tar jag här med 2x-1 minus genom x-5. Nu kan jag 5 äh, här. Nu kan jag addera dem. Därför att de har samma nämnare nu. Så har jag 3x, addera med 1, subtrahera med 2x och sen addera med 1. Därför att vi har negativ före, det finns osynlig parentes där. Och sen vi har x subtrahera med 5. Då har vi x addera med 2 genom x subtrahera med 5. Det sista exemplet här kanske är lite lurigt. Men det finns några till som du kan hitta i sidan 40 till 42. Uppgifterna är 1156 till 1166. Och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.